välkommen. Tack så jättemycket. Vilka är ni? Elevledare. Bra, det var er jag ville träffa. Utbildningsminister Gustav Fridolin kom till oss på Stocksäterskolan och ville träffa elevrådet. Och ville komma och fika med oss. Det är att vi behöver satsa mer på att alla barn får en riktigt bra skola. Vi har haft för stora skillnader mellan skolor i Sverige. Så det ska vi fortsätta vara så att alla får med sig de kunskaper man behöver, och då måste vi satsa mer på de skolorna som har haft det lite tuffare. Vad tycker du är viktigast i skolan? Men du är ju expert, det är ju du som går i skolan, inte jag. Vad ska du kunna göra i din skola? Jag tycker den är jättebra. Vad är det som gör den jättebra? Jag är snäll och jag är jättebra lärare. Då har vi två av de sakerna som människor ägnar massa år åt att forska för att ta reda på. Har du redan sagt? Ja, studieron, alltså hur man trivs på sin skola, och att man har lärare som kan göra en bra undervisning. Det är två av de allra mest avgörande sakerna. Stekt sill. Med potatismos och linmos. Hur ska du att du vill egentligen gå till oss i skolan? Hur ska det gå till? Det stora engagemanget är ju egentligen i lärande. Jag tror att det där kan vara viktigt ibland när det känns svårt att landa i att vara elev är nog det svåraste jobbet du någonsin kommer att ha. Det finns väldigt få andra jobb där man förväntas, eller där det finns ett krav på en att man ska bli lite bättre varje dag. Men det är ju själva grunden med att vara här. Ni ska gå hem lite kunnigare än ni kom hit varje dag. Och det är ett jättestort jobb. Så det är det stora engagemanget. Sen för att det engagemanget ska funka så måste man också funka tillsammans. Så när man funkar tillsammans så handlar det om att man får vara med och bestämma. Så jag gissar att ni gör rätt mycket i elevrådet och så. Men det stora engagemanget är i lärandet. En fråga som gäller skolan. Jag skulle säga, om jag ska liksom bestämma vilken som är viktigast av alla vi jobbar med, att det är hur vi möter lärarbristen. Vi har för få lärare i Sverige. För att man har under alldeles för lång tid så prioriterade man lärare lite för lite. Och nu ser vi jättebra grejer. Fler vill bli lärare, lärare vill stanna, lärare som gör andra saker kan tänka sig att komma tillbaka. Det är sådana där riktigt, riktigt bra siffror. Men för att det verkligen ska hända så har vi ett rätt stort jobb framför. Så det är nog den allra, som du sa, att ha bra lärare är ju som själva grunden för att det ska funka. Så är nog det viktigaste uppgiften. Vad är det lättaste och det svåraste med att vara utbildningsminister? Det svåraste är att man behöver fatta väldigt många svåra beslut. Och händer det att ni röstar i elevrådet? Ja. Ja. Och då händer det att ni blir nedröstade också. Alltså om man röstar så är det ju någon som röstar, då blir det majoritet för någonting. Och det är någonting det inte blir. Och så är det ju politik också. Särskilt när man är minister så är det ju så att det där är ju på riktigt, och det är ju sen och det händer ju sen. Och då blir det också väldigt viktigt för en i varje läge. På samma sätt som för er i elevrådet. När ni väl har bestämt någonting så är det så det som händer. Och där ska jag säga att det svåraste finns. När man behöver göra som det är kompromisser med andra för att komma överens och komma fram. Då kan det vara liksom riktigt, riktigt svårt. Om man verkligen funderar på är det här. Är det här rätt för det jag gör nu? Lättast, det vet jag inte så mycket på det. Men roligast är såklart när man får träffa er. Det är jättelätt att hamna i en bubbla. Instängd när man har ett sånt här jobb. Och missa vad det egentligen handlar om. Allt det jag handlar ju i slutändan om att det ska vara bra för det. Så det är det roligt. Vad är det lättaste och svåraste med att vara elev? Jag vet inte. Nej, visst är det en svår fråga? Ja. Säg något. Det lättaste är väl att på den här skolan kan man få kompisar rätt så mycket.
svåraste vet jag faktiskt inte. Vad jag bestämt som gäller skolan? En väldigt... idag fick jag siffror på att det var 116 personer som anställs på skolor i Örebro län med statliga pengar. Så det är en sån där sak vi har bestämt. Så gör det skillnad ute på skolorna. En annan sak jag var inne och tittade hos kompisar till som satt och programmerade. Och det är en sak vi bestämt att programmering ska finnas i alla skolor från och med. Man ska börja se till att det blir på alla skolor nästa läsår och sen ska det gälla skarpt läsåret därpå. Så det har det varit med att bestämt. Var du med i elevrådet när du gick i skolan? Ja, ett år var det. I min högstadieskola. Vi ordnade disco. Vilken favoritsport har du? Fotboll. Och soccer. Alltså. Spelar ni? Mm. Vilket lag är ni på? Barcelona. Och du? AIK. Jag med! På riktigt, eller hur? Jag flyttade till Stockholm. Jag är från en liten by, så egentligen mest hejar jag på Vittsjö GIK. Som är min fotbollslaget i min lilla by i Skåne. Men så flyttade jag till Stockholm när jag var 16 och då sa min morfar att om du ska få kompisar ska du börja gå på fotboll. Och det var helt sant. Det var så jag kom in i Stockholm på AIK-matcher. Ska det roligt när säsongen börjar nu? Om du inte jobbade med politik, vad skulle du då vilja jobba med? Lärare. Alltså det lärare jag är. Jag har inte fått göra så många år som det är nu, men det är min... Det är mitt. Alltså ett yrke kan ju vara mer än någonting man gör. Det kan också vara någonting man känner att man är. Och jag vet att när jag... Så här kan jag förklara. Det här jobbet är sånt att ibland så vet man inte om man har kvar det imorgon. Det kan gå väldigt snabbt i det här jobbet. Därför att det är så ansvarsfullt. Och då innebär det också att alla har åsikter om det man gör. Och då kan det vara så att man bestämmer att nu får någon annan prova det här istället. Och då vet jag precis vad det är jag kommer göra. Och det ger mig väldigt trygghet att våga ha det här jobbet. Att jag vet vad det är jag hör hemma. Det är skoj. Måste du alltid ha kostym? Nej, ibland har jag inte. Men i riksdagen, där jag är ibland, där finns det en regel. Man får inte gå in i riksdagen utan kavaj. Och när jag kom in först och var yngre, då hände det att jag glömde kavaj. Och då har de två lånekavajer. Men den ena var jättestor. Och den andra var figursydd, så att den fick in väldigt mycket på sidorna så här. Så att det var ingen av dem som passade mig riktigt, så då fick man lära sig att ha kavaj när man liksom hade haft en kavaj som gick ut och inte det här. Varför ger inte politiker tydliga svar? Tycker du inte har gjort det? Men ibland... Jag brukar säga till mina deltagare, som vi säger på folkhögskola och elever, att man ska nog inte riktigt lita på en politiker som ger alldeles för korta svar. För ganska ofta är frågorna man får i politiken sådana så att det finns inga sanna korta svar. Utan verkligheten är liksom mer komplicerad. Man kan ta ett exempel så här. Om jag frågar dig, hur är det att vara elev på den här skolan och du säger bra, då är ju det sant, men det är ju inte hela sanningen. För det finns ju saker på den här skolan som är varit annars som är bra och sånt som är mindre bra, dagar du trivs och dagar du inte trivs och så. Och om man får en fråga i politiken så är det ju, vill man ju gärna visa hela bilden av någonting. Och då blir svaren långa och kanske lite om och med. Och då kan det svara också. Är det jobbigt att de tar med dig säkert? Hon släppte in mig här. Mm.
trevligt. Allting filmas också. Men det är klart att det är så. Det är klart att det är. Och när jag, ibland så är det så att jag kan gå på ställen utan och sådär. Därför att man vet att ställen där jag känner många och det är trygg liksom. Så. Å andra sidan så var det så att ett tag när jag inte hade med mig det jämt så blev det ganska jobbigt att gå ut med familjen. För att man visste inte riktigt vad som skulle hända. Så på det sättet är det ju det är också någonting som ger frihet. Mm. Ja, det är inte därför man håller ju. Det är det viktigaste jobbet i regeringen. Ja, men det är verkligen så. Alltså vad som händer i skolan nu avgör helt vad Sverige är om 20 år. Och jag kan inte tänka mig att det är viktigare att jobba med politiken. På vilket sätt kan lärare hjälpa oss elever att bli motiverade? Det finns nog inte riktigt ett svar. Sådär. Men en väldigt viktig del är, förutom det vi var inne på om att trivas i skolan, för det hänger oss idag samman. Tycker man det är jobbigt att gå till skolan, det är väldigt svårt att vara motiverad, även om man förstår att skolan är viktig. Så hur man trivs på skolan. Men en sak är att kunna oftare se hur det jag gör nu hänger samman med vad jag kan göra sen. Alltså det man kallar för studie- och yrkesvägledning. Att man ser liksom hur det jag gör nu hänger samman med vad jag vill göra sen. Det hjälper ju motivationen. Och ibland lär man ju sig saker som man kanske inte har någon nytta av exakt den saken sen. Men då kan det vara viktigt att få förklara för sig och få förstå varför behöver jag ändå kunna det här. Jag var vuxen första gången jag förstod varför man behövde lära sig den här riktigt svåra matematiken. Och det hade jag väl velat höra i skolan, för det hade hjälpt mig. Att när ni läser den här svåra matten, när ni är på de där talen som är riktigt svåra, då är det inte alltid för att ni behöver kunna exakt den uträkningen, utan då är det därför att ni genom att pressa er själva, det är ju då man också pressar hjärnan, det är liksom då man tränar hjärnan att tänka abstrakt, alltså tänka i sånt som man inte ser. Och den kunskapen, den vet vi jätteviktigt i massa olika sammanhang, alldeles oavsett om du kommer komma ihåg exakt hur man räknar med algebra eller andra grads ekvation och så. Och det där skulle jag gärna vilja få mig förklarat då. Men det har ökat min motivation. Hur var det i skolan när du var liten? Var det olika mot hur det är idag? Ja, en del saker var ju jätteolika såklart. Vi hade en dator på min skola. Jag fick internet, kom när jag gick i högstadiet. Och då hade vi en datorsal. Har ni det? Det är tack och lov ganska ovanligt. Det finns skolor som fortfarande har en datorsal. Det är tack och lov ganska ovanligt nu. Men liksom datorn var någonting väldigt speciellt. Och det är ju en jättestor förändring. Sen var det... Det finns en hel del annat som blivit väldigt mycket bättre i skolan. Jag gick i en skola där jag... Man brydde sig verkligen om alla elever, men man var inte där än att man insåg att alla elever verkligen behövde kunna allt man lär sig i skolan. För så hade det inte riktigt varit innan. Och det är en väldig förändring, att idag inser man på varje skola att alla måste verkligen lära sig det vi har i skolan. Vi ska ha en pyjamasdag på skolan. Om du hade kommit på den dagen skulle du ha haft på dig pyjamasdag. Självklart! Det går väl i ordningsreglerna. Tack så jättemycket. Och jag är ledsen att jag inte hann svara på alla frågor. Kan vi inte göra så att ni mejlar de sista frågorna så ser jag till att svara på dem också. Den där applåden var för bra frågor också. Ja, fantastiskt.